Största riskerna i mitt arbete det är bilkörning. Ofta i England vänstertrafik. Ovana situationer. Jag arbetar på hög höjd. Jag besiktar tak, byggnader. Och det är ofta också då på, det är utanför vår fabrik, det är ute hos kunder. Det ansvaret som jag tar då för min egen hälsa och säkerhet är att jag försöker ha en rimlig arbetsbörda, annars så kommunicerar jag det med min chef att det är ohållbart så att säga. Annars så försöker jag hålla mig i fysisk trim, för att då mår man bättre även på det psykiska planet, så att det är väl det som jag främst gör. För att känna mig trygg då, då förutsätter jag att mina arbetskamrater, att min miljö är kanske genomgången och säkrad. Att vi har en trygg omgivning, att mina arbetskamrater också agerar på ett säkert sätt. Om vi åker bil till exempel och jag sitter bredvid, så förutsätter jag att föraren är pigg och att vi färdas säkert. För det är min arbetsmiljö. Ja, jag har varit med om tillbud och varit ganska rädd när jag åkt bil. Jag har varit med om tillbud där min kamrat somnade vid ratten, så att jag har varit nära olycka. Ja, jag tror att jag försöker visa omtanke genom att bry mig om andra, höra efter hur de mår och få en känsla för att folk mår bra. Och på det viset, det tror jag är att visa omtanke, att bry sig helt enkelt. Ja, mitt råd är väl att agera ansvarsfullt, tänka efter före och ta inga risker helt enkelt. För din säkerhet, håll ordning, håll i dig, håll koll.